Och många som säger att det går käpprätt åt skogen nu. Det finns inget hopp. För mig är det så viktigt att hålla fast vid det här ljuset som finns i mig och i alla. Mod framför allt tycker jag är att titta in i sig själv och möta alla sidor. Och att inte döma dem. Det är modigt. I den här kanalen intervjuar vi inspirerande och kloka människor och samlar visdom och verktyg för att hålla balansen i den här galna och utmanande tiden på jorden. Gilla och prenumerera om du vill se mer. Karin Gren föddes 1949, växte upp i Mora och utbildade sig till gymnasieekonom och socionom. Men hennes kreativa längtan blev så stark att hon bestämde sig för att satsa helhjärtat på musiken istället. Det valet ledde henne in på en spännande men inte alltid enkel väg, som bland annat soloartist, bakgrundssångerska och röstcoach. Karin Gren. Hon har skrivit mycket musik med egna texter, samtidigt som hon också i över 40 år skrivit dikter som hamnade i byrålådan. Det fanns en dröm om att en dag ge ut sina dikter i bokform, men det skulle dröja tills hon blev 73 år innan hon vågade ge ut dem i boken Hemma är ett hjärta fyllt av kärlek, som släpptes på Alla hjärtans dag i år 2023. Vi åkte till Mora för att prata med Karin om hur hon tänker kring mod, kreativitet och andra saker. Men berätta, vad var det som hände? Vad gav dig modet att ge ut dina dikter efter så lång tid? Det var nog det att jag fick en liten spark i baken, kan man säga, av en väldigt klok och intuitiv människa som inte visste någonting om mig. Men han frågade direkt om jag skriver. Och det sa jag att jag gjorde, och att jag hade skrivit mycket dikter genom åren och sångtexter. Och jag hade haft idén att ge ut en bok. Men att han sa det till mig gjorde att nu ska det hända, nu ska det bli. Och jag har svårt att se mig själv som någon som är modig. Utan det kändes bara, men nu jäklar är det dags. Att göra det, att inte bara låta dem ligga i lådorna. Så det var det. Jag fick lite stöd från en medmänniska. Det var dags. Och jag provade med förlag först och skickade in till olika förlag då. Men dikter ses som en förlustaffär. Och jag fick höra att dikterna har flyttat ut på nätet. Så till slut så förstod jag att det här blir självutgivning. Och sen fick jag en massa stöd också i övrigt. Så men det var bara härligt att det blev av. Har du en inre kritiker och hur hanterar du den i så fall? Om jag har. Den inre kritikern som jag har levt med har inte varit snäll mot mig. Jättehård kritik, och jag får verkligen jobba med det än idag. För att ibland, även om jag har en stark intuition och känslighet, så behöver jag mitt intellekt ibland också. Det som jag vet med huvudet, tills det landar i hjärtat, att jag är inte mindre värd än någon annan. Och att alla har alla sidor i sig. Vi har både ljus och mörker, vi har en massa olika gestalter, eller vad man ska kalla det. Kritiker bland annat. Och jag tror också att i vår kultur så är vi uppfostrade till att vara ganska hårda mot oss själva. Och jag är inte ensam om att ha en svår inre kritiker. Och att det är en jättelång väg, tycker jag, att
bli snäll mot sig själv. Och att till och med kanske kunna börja älska sig själv till slut. Så jag påminner mig själv att jag har lite affirmationer som säger att jag tror på mig själv, jag litar på mig själv. Och att det som jag har att säga eller ge till världen är också värt någonting. Och att om den här kritiken dyker upp för hårt då, den får ganska mycket motstånd idag. Sen just det där att stilla mig också, att hitta någon kanske guidad meditation eller att bara försöka vara stilla och lyssna till den här innersta rösten. Jag kallar det för det som jag innerst inne vet. För det är någonting som finns där djupt inne som inte bryr sig om alls vad auktoriteter eller experter och annat säger. Utan en sann röst bara. Så där har både jag och alla andra svaren. Ja, och det märks ju på dig att du lyssnar mycket på din inre röst. För du är så autentisk och du vågar vara sårbar och innerlig i dina dikter till exempel. Och då undrar jag, hur klarade man det i en sån här kall och, ska man säga? Ja, men det är väl ett ganska kall värld vi har just nu. Och har haft egentligen, ja, så länge vi haft ett modernt samhälle antar jag. Jo, så är det. Jag vet inte, jag är sån bara att jag har alltid varit en slags sanningssökare. Och jag har alltid, även om jag har haft många gånger ganska svårt i livet känslomässigt och att jag är så pass känslig som jag är, så har jag alltid haft en känsla av att det finns någonting som lyfter mig igen. För hur djupt jag än hur djupt ner jag än har varit, så det har dykt upp någonting som har varit en ljusglimt och som har hjälpt mig att komma vidare. Men på ett sätt så känns det som att jag har inget val annat än att vara den jag är. För att jag är alldeles för känslig för att kunna ha för hård yta eller för hård mask på mig. Jag har inte lärt mig det. Utan jag har kraschat och sen har jag rest mig igen. Och jag vet att en del människor verkar inte ha det i sig riktigt på samma sätt, har jag märkt. Men det känns som jag har fått hjälp alltid, även innan jag trodde på änglar och sånt. För att jag har gått en ganska lång väg när det gäller andlighet. När jag konfirmerades blev jag ateist och så vidare. Jag reagerade mycket mot kyrkans dogmer och sådär på den tiden. Hur kommer det sig att du blev intresserad av andlighet? Eller hur kom du in på andlighet? Det var, efter studenten så flyttade jag upp till Umeå och Piteå först. Och jag blev socionom och jag började utbilda mig i musik. Sen kom jag ner till Göteborg. Och när jag var 27 tror jag det var, då var jag långt ner i någon slags mörker. Och det kändes som livet bara blev grått. Och jag visste att jag behövde göra någonting. Så jag hittade en terapi som var väl utlevande. Det hette identitetsterapi, inspirerad av primalterapin. Och det var början till att jag började jobba med mitt inre. Och sen har jag prövat mig fram. Det fanns ett ställe i Göteborg som hette Healing Center, tror jag. Där det var allt möjligt. Det var med både yoga och hälsokost och det var med astrologi. Det fanns en jättebra astrolog där som jag lärde mig en del om astrologi där också, gick kurser och så. Och lite långsamt kom jag in på den här vägen
För efter konfirmationen och den här protesten mot kyrkan då, jag hatade Gud. Utan jag så småningom med det här healing center och andra saker som jag kom i kontakt med, så tänkte jag, skit också, Gud är involverad i det här också. Men jag behöver inte kalla det för Gud. För att det ordet för mig är så färgat av gammal skuld och skam och synd och allt det där som kyrkan åtminstone stod för när jag växte upp. Så det har blivit att jag gradvis har växt in i en total visshet om att vi inte är ensamma och att vi har mycket stöd från den andliga världen. Och ja, så fort jag kom in på det så var det bara naturligt, för att ja, vi är ju andliga varelser. Och det var bara någonting som behövde öppnas. Och jag vet exakt vilket år, för det var 1986. Då damp det ner i mig liksom att jag är en andlig varelse och att jag har en ängel eller flera. Och ja, det är en jättelång väg, men det är i kort. Det har flutit på naturligt. Jag kan inte beskriva, det är svårt att säga med ord hur saker händer. Men det är mycket som händer på insidan, och jag har jobbat mycket med mig själv. Med att försöka bearbeta trauman och gamla sår från tidigare liv och sådana saker. Mm. Ja, men då har du jobbat mycket med dig själv, och då undrar jag, har du hittat några verktyg som du använder nu? Hur gör du för att hålla balansen i den här tiden som är väldigt utmanande? Ja, den är verkligen utmanande. Och det är lätt att fångas av det mörker som vi har omkring oss. Och det som jag gör är att jag följer inte nyheter särskilt mycket. Jag håller mig uppdaterad. Men media har agendor, som jag ser det, att förmedla det som gör oss rädda och det som bidrar till att människor tappar sugen. Och många som säger att det går käpprätt åt skogen nu. Det finns inget hopp. För mig är det så viktigt att hålla fast vid det här ljuset som finns i mig och i alla. Och jag känner också väldigt starkt, jag går till den här inre rösten som säger det som jag innerst inne vet. Och där vet jag att för att mörker ska bli synligt så behövs det en himla massa ljus. Så att ljuset ökar också, det är bara det att vi blir inte matade med det. För att någonstans så finns det på den här jorden krafter som vill hålla oss i schack. Och som vill se till att vi inte ifrågasätter så mycket. Och tack och lov så finns det ju fler och fler människor också som faktiskt jobbar för en bättre värld. Och för att vi ska tro på oss själva och för att vi ska tro på vårt eget ljus och vårt eget värde och vår egen kraft. Och jag tror att det ljuset är det som kommer att så småningom, vad ska vi säga, göra att mörkret blir så avslöjat så att det bara dör av sig självt. För att lögner och manipulationer, de överlever bara så länge vi tror på dem. Och när vi inte tror på dem längre, då dör de av sig själva. Men sanning kommer alltid att leva. Det som är sant. Liksom, jag pratar inte om personliga och små sanningar. Jag pratar om universella sanningar.
de lever. Livet utvecklas och förändras hela tiden. Så att det som är sant idag kanske är lite förändrat imorgon. Men just det här mörkret som är nu, jag är helt övertygad om att det är nödvändigt att vi får syn på det. Och att jag i den här röran av energier behöver mina verktyg för att hålla balansen som du sa. Och det är att jag stillar mig. Jag går ut och går i skogen. Jag försöker jorda mig. För att jag har väldigt mycket idéer och tankar och intuition. Jag har svårare att få ner saker på jorden. Så att jag verkligen ser till att jag försöker vara närvarande här och nu på jorden. Precis i det här livet. I den här kroppen. Just nu. Och det funkar ibland och ibland är det lite svårare. Så det är mitt sätt. Lyssna på meditationer. Andas. Sådana enkla saker. Du tror inte att jorden kommer gå under, alltså, som jag tolkar det du säger. Som vi kan få en bild av ibland, menar jag. Nej, jag tror faktiskt inte det. Det beror ju på oss människor naturligtvis också. Men jag tror att vi har så mycket stöd från kosmos. Från universum, vad vi än vill kalla det. Från det högre ljuset. Att det finns så ett stort intresse i den andliga världen att vi växer som människor. Och sen från Moder Jord också. Att det finns så mycket kraft i jorden. Och att vi kan... Jag vet inte vad som finns där, men det finns någonting där också. Och i träden och i rötterna. Och det finns liv överallt som bara vill leva. Och det som vi inte behöver, det får vi väl skala bort helt enkelt. Det låter lätt, men det är jättesvårt. Och det tar säkert tid. Jag får inte uppleva det under min livstid kanske. Men jag har träffat många ungdomar idag i vår tid. Och det är så många som är så kloka. Och jag tror att det är många fler som utvecklas jättesnabbt än vad vi gjorde på min tid. Det är så mycket tankar som sätter igång när vi pratar om det här. Men jag tror att det finns tillräckligt mycket ljus och tillräckligt mycket krafter som ser till att utvecklingen går åt rätt håll till slut. Och hur det ser ut fram dit, det vet jag ju inte alls. Det kommer säkert att bli mycket dramatiskt och svårigheter på vägen. Hur kändes det att ha en bokrelease med publik som du hade här på Mora bibliotek i februari? Det var en magisk kväll. Det kändes helt underbart. Det var väldigt avslappnat och chefen på biblioteket, hon ställde lite frågor till mig. Och jag läste dikter. Och jag var förvånad över, det var så positiv kväll. Det blev en jättefin stämning och det kändes helt underbart, helt enkelt. Jag hade haft det ganska tufft en månad innan där. Och så det var ett ljus i mörkret. Folk var väldigt positivt inställda och tyckte om dikterna. Och det var som ett uppvaknande för mig, för att jag väntade mig inte riktigt att jag skulle bli så väl mottagen. Så det var väldigt fint bara. Skulle du vilja läsa en av dina dikter? Ja, gärna. Jag kan ta den som inleder boken. Som säger lite grann om varför jag gav ut den också, kanske. Den heter Att kliva fram. Det finns många sätt att kliva ut ur garderoben. Många sätt att kasta masken. Det sociala spelet har 1000 ansikten. Jag funderar på hur jag kan vara alldeles äkta inifrån och ut
klä av mig förklädnaden? Vad är jag rädd för att visa för alla? Hur visar sig min ängslan för att bli utstött? Vad är det just jag döljer bakom en mask? Spelar det verkligen någon roll vad andra tycker? Jag har stor erfarenhet av att känna mig annorlunda. Känslan av att iaktta hur alla de normala lever och umgås tillsammans och jag är utanför. Pride påminner mig om att det är underbart att vara unik, för det är vi alla och ska så vara. Inga kopior. Vi är olika färger som berikar mänskligheten på vårt eget alldeles unika sätt. Det är meningen att vi ska lysa med vårt eget ljus, med alla de underbara nyanser av regnbågen som är vårt bidrag till kärlekens seger över hatet. Det väcker en djup och intensiv längtan i mig att vara helt öppen med den människa jag är, med känsligheten, med mina vilda drömmar, med kraften och hängivenheten i min själ, med ensamheten och längtan efter gemenskap, med all den musik som fortfarande inte kommit ut, med all min kärlek, styrka och skörhet. Så nu gläntar jag på dörren lite grann och du tittar in just nu, min kära, unika vän. Tack. Du jobbar som röstcoach också. Och vad kan vi få ut av att träna upp vår röst? Berätta gärna hur du jobbar med dina klienter. Jag har ju under många år varit sångerska och låtskrivare och sådär och varit ute och sjungit mycket. Och så småningom och rösten för mig har varit mitt sätt att synas i världen på något sätt. Jag har känt att jag har varit väldigt, väldigt blyg och stängd när jag var yngre. Och att uttrycka mig genom musik med rösten, det var min ventil att få ut någonting alls. Så jag vet vad rösten betyder. Och jag vet att den kan betyda väldigt mycket för varenda människa. Och jag kommer inte ihåg riktigt när jag började coacha elever. Det är ganska många år nu. Och jag har upptäckt att när människor känner och upplever hur mycket röst de har jämfört med den här lilla rösten som vi kanske uppfostras till att använda. Oj, vad det där jag kan någon utbrista sådär. Och hur mycket det betyder för var och en. Men hur jag jobbar, det är... Hittills har jag coachat sång. Jag funderar på om kanske coacha också även de som bara vill träna sin röst. Talröst. Men sången, där jobbar jag med elever. Att eleven själv får styra mycket vilken typ av musik vi jobbar med. Vilken typ av sång. Jag jobbar inte klassiskt, utan det är populärmusik. Eller visor, schlager, pop, rock, vad som helst. Jazz. Och sen handlar det mycket om att hitta tekniken då. Att hitta den här andningen, att hitta muskulaturen som hjälper oss att få fram rösten och att använda olika nyanser. Så det blir väldigt personligt och unikt med var och en, för där får jag användning av min intuition också. Att jag kan känna, det här behöver vi ta med just den eleven. Och det handlar oftast tycker jag, om att våga. För eleven att våga låta. Att våga utmana den här bilden som vi alla har av oss själva. Att det här är jag, det här är min röst, så här är jag.
Och sen finns det så mycket mer att hämta. Så för en del ger sig bara in i det hela med ja, nu ska det ske liksom. Men andra kan vara jätteblyga och få ta det lite mer försiktigt. Men teknik, det behöver man ju i botten då om man vill bli medveten om sin röst. Men det är lika mycket om att våga uttrycka en känsla. Beroende på vilken sång man har valt. Att gå in i texten så att man får liksom en helhet i det man gör. Att man inte bara automatiskt sjunger en text utan att man berättar någonting. Det kan vara så mycket olika med olika människor. Men det som jag kan känna att jag någonstans vill hjälpa eleven med, det är just det där att uttrycka, att den eleven får uttrycka sig själv. Att om jag har någon som heter Ulla som kommer, då vill jag höra Ulla. Va? Och vill få Ulla att få uppleva hur hon låter. Och hur mycket hon har inom sig. Jag menar, det låter jätteambitiöst, men det kan vara så enkelt. Det är väldigt nära och enkelt egentligen. Och att försöka få den här inre människan att stämma överens med den yttre människan. Att det som kommer, rösten uttrycker det som finns här inne. För ofta så upprepar vi någonting som andra har sagt eller försöker härma en annan artist eller någonting sånt. Men just det här autentiska, att var och en får hitta sig själv. Jag tror det är det som jag innerst inne tycker är inspirerande med att jobba med rösten. Det kanske blir krångligt nu, men det är enkelt. Tänkte på det också, att vi har ju i samhället finns en bild liksom av åldrande och att vi inte jobbar efter 65 och så vidare. Och du är fortfarande aktiv. Och hur ser du på den här, vad ska man säga, den här åldrandefobin som finns i samhället? Ja, jösses. Jag tänkte inte på det när jag var yngre, men vartefter som jag blev äldre så upptäckte jag saker med att bli äldre. För att man kan bli lite bemött på ett annat sätt av en del människor som kanske har bilder av hur det är att bli äldre. Ja, vårt samhälle, vår kultur värderar ju inte direkt ålderdom. Och rynkig hud och vi ska vara unga och vi ska vara produktiva och vi ska vara nyttiga och så på olika sätt och bidra till samhället. Men då tar man inte med i beräkningen erfarenhet och visdom och sånt som kan komma med åren. Och det är väl så jag ser det. Jag har fått kämpa jättemycket med det här själv faktiskt för att jag känner mig så rörlig och ung. Fast, ja, vid liv kanske i själen. Och jag är ju densamma som jag alltid har varit utom det att jag har vuxit som själ då och människa med åren. Jag tror att det är bra för om människor i olika åldrar kan få synas lite mer. Och att vi träffar varandra, det har jag upplevt med ungdomar, afghanska ungdomar mest, invandrarungdomar som jag känner. Hur de värderar äldre på ett helt annat sätt. Det är ganska lustigt. Och jag kände mig otroligt uppskattad och värdefull tillsammans med dem. Från deras håll alltså. Och här kan det i vårt samhälle kan det ju kännas som att man är bara en enda stor klump efter 65. Det kan gälla olika saker. Att då är man pensionär plötsligt.
Man är inte en individ längre. Och det där får man ju liksom jobba med inombords. Och försöka att inte gå in i den där fållan och tänka, jaha, nu är jag sån. Utan jag är ju fortfarande en individ och det finns så stor spännvidd över alla 74-åringar till exempel som jag är då. Allt ifrån, ja det finns ju alla sorters erfarenheter och alla sorters hälsotillstånd och det går inte att klumpa ihop människor på det sättet som vi gör. Att vi är antingen åldringar eller pensionärer eller ungdomar eller medelålders. Vi är människor. Och det tror jag är väldigt viktigt. För nej, det är våra värderingar som behöver förändras. Och prägling sitter djupt, eller hur? Så det är någonting som var och en får jobba med efter förmåga. Jag älskar att känna människor i olika åldrar och ha vänner i olika åldrar och så. Det är det bästa jag vet, liksom, att få inspirera varann och ha kul också. Om det går. Så du upplever själv att det är positivt att ha blivit äldre, alltså med att du känner att du har fått mer visdom och trygghet i dig själv kanske? Ja, alltså jag skulle inte vilja vara ung igen. Jag älskar att vara där jag är idag. Sen får jag vänja mig vid att kroppen inte har lika mycket energi. Jag har inte lika mycket muskelmassa och sånt där som händer. Men jag lär mig hela tiden att älska den själ jag är. Och sen att försöka efter förmåga ta hand om min kropp också. För det är ju det också. Hur tar man hand om den? Med motion, med rörelse, med kost, med näring. Med vad vi gör med våra tankar, med vår mentala hälsa. Liksom. Vad ger vi näring där? Som det där med media till exempel. Drunknar vi i mörker i media eller försöker vi en annan väg? Vi har så många val. Och det slutar inte vid 65. Det gör det verkligen inte. Ja. Man får leva så länge man orkar. Ja. Skulle du säga att du är en modig person? Alltså man måste vara rädd för att vara modig. Det måste finnas en rädsla att övervinna för att man ska kunna vara modig. Och jag har varit en riktigt, riktigt rädd människa. Rädd för nästan allting. Och samtidigt har jag fått höra att jag är modig som har stått så mycket på scen till exempel och sjungit. Men jag har aldrig tänkt på mig själv som en modig människa. Men eftersom andra säger att jag är det så kanske jag är det på sätt och vis. Men det känns mer naturligt för mig. För just det där att stå och sjunga, det har inte varit farligt. Men att prata mellan låtarna, det var jag jätterädd för. Och det är kanske först på de senaste 15-20 åren som jag har kunnat börja slappna av med mellansnack. Det kallas så när man pratar mellan låtar. Och just att sitta och prata så här, det är lite modigt tycker jag. För att jag har visserligen blivit intervjuad förr, men inte om såna här saker riktigt. För det här är lite mer att kliva fram som den jag är. Och det är nog det som jag har varit allra mest rädd för. Att vad händer om jag är helt och hållet mig själv? Kommer jag att ha några vänner kvar då? Jag menar, det är så många som tänker så där, faktiskt. Att man döljer en del av sig själv. Och det är modigt att börja, just det,
mod framför allt tycker jag är att titta in i sig själv och möta alla sidor. Och att inte döma dem. Det är modigt. Jag har mött så mycket känslor i mig själv och så mycket olika sidor. Va? Både mörka och ljusa. Ja. Så att jag är inte främmande för någonting, tror jag. Jag tror det är därför som en del människor tycker att de kan prata med mig om nästan vad som helst. För att jag blir inte förvånad över nästan någonting. Vi har haft alla gestalter i oss också genom liven. Eftersom med tidigare liv då. Att ha varit både förövare och offer och alla sådana där saker. Vi har både mörker och ljus i oss. Och jag tror att det är jätteviktigt att vi inser det. För då kan vi inte döma andra. För vad vi än ser på ytan så vet vi inte vad som finns i en människa. Och det är viktigt att... Just det är en sån där sak som är stor för mig. Det är att jag har fått lära mig att allt inte är svart eller vitt, antingen eller, högt eller lågt, rätt eller fel, utan det finns så mycket nyanser. Och jag är född i tvillingarnas tecken. Och där är det en av de stora utmaningarna just att se det. Att inte vara antingen eller. Så det är väldigt skönt att se hela gråskalan eller hela regnbågen. Det tycker jag har förändrats mycket för mig. Mm. Nu tror jag att det är många som har blivit nyfikna på din bok. Var kan man köpa den? Man kan köpa den hos mig. Eller också, det finns på nätbokhandlarna, Adlibris och Bokus och de här. Och den heter Hemma är ett hjärta fyllt av kärlek. Sen har jag gjort musik också. Och mina skivor finns att köpa hos mig. De finns inte ute någonstans annars. Hemma. Hemma är ett tillstånd, en fri horisont. Hemma är en visshet, en landad insikt. Hemma är en mittpunkt, ögat i stormen. Hemma är ett hjärta fyllt av kärlek.